Tack, herr talman. Personalbrist på sjukhusen värre i sommar, skrev Svenska Dagbladet häromdagen. SVT basunerade ut rubriken Föd inte i Kalmar, där verksamhetschefen på kvinnokliniken i det rödgröna skyltfönstret uppmanar sommarboende att åka hem och föda. Och ingen lär väl ha glömt ABF-kurserna i bilförlossning i samband med nedläggningen av BB Sollefteå i vintras. Bakom rubrikerna, herr talman, finns människor som får längre väntetider och går miste om vård. Regeringen har aktivt valt att ta bort en välfungerande reform, nämligen Alliansens kömiljard. Vid en jämförelse med 11 andra länder kommer Sverige först på 9:e plats, både när det gäller väntetider till specialister och till operation. Dessutom tvingas varannan patient vänta mer än 3 timmar. Och längst får, enligt Socialstyrelsen, de som är över 80 år vänta på akuten. Det är skillnad när en kristdemokrat ansvarar för vården och när en socialdemokrat gör det. Vi införde kömiljarden som förkortade vårdköerna. Ni tog bort den. Vad händer då? Jo, köerna växer.